Världens befolkning flyttar till städer. Det är där också möjligheterna finns att vi ska kunna lösa de här framtidsfrågorna så att vi kommer ner och kan hålla oss inom planetens gränser. Projektet Vår stad 2030 är en del av Världsnaturfondens arbete kring hållbara städer. I arbetet tar elever i kommunen ett fiktivt kliv till år 2030 då klimatmålen är nådda eller på god väg att nås. Hur ser det ut i staden? Hur bor och lever vi år 2030? Eleverna ska sedan utifrån sitt arbete ge nyckelpersoner inom kommunen och det lokala näringslivet goda råd för en stad på god väg mot hållbarhet. Då intresset brukar vara stort både från boende men även media så är det även ett bra tillfälle för kommunen att sprida sin miljöplan i samhället. Vår vision i Sollentuna kommun är att vi ska vara den första kommun som inte tär på jordens resurser. Många projekt som sker i en kommun har ju så lång framtid. Vi pratar om vårt ena vägområde, heter det, vi ska bygga ett nytt område. Det ska vara klart 2040 fullt utbyggt. Och tittar vi på de som är 20 nu, de kommer vara lika gamla som mig 2040 när det området är klart. Så att det är jätteviktigt att vi tar med oss det de vill, att det är rätt saker att vi ska fokusera på i de här projekten. Dels är det ett väldigt intressant projekt, det ligger redan i linje med det vi gör i vanliga fall på geografin. Och möjligheten att, för att eleverna att få träffa näringsliv och kommun och verkligen var med och påverka på riktigt, tyckte jag var en chans man inte kunde missa. Det är mitt sätt att nå ut till samhället. Det är att arbeta med barnen som i sin tur påverkar hur familjerna agerar i de här frågorna. Sen tycker jag också i det här projektet att här har vi möjlighet att nå ännu längre i och med rådslaget. Där vi får träffa elever från andra skolor, lärare från andra skolor och politiker, tjänstemän och näringsidkare här i kommunen. Och då har vi en chans att faktiskt presentera våra fantastiska idéer till en större publik. Rådslaget inleds med en mässa där elevgrupperna ställer ut sina iakttagelser och lösningar som de bestämt att presentera för kommunen. Efter mässan samlas samtliga deltagare till ett panelsamtal där nyckelpersoner inom kommunen och näringslivet diskuterar elevernas idéer och frågor. Elevgrupperna har även sammanställt en sammanfattning av sitt arbete med synpunkter och förslag som används vid rundabordssamtal. Rådslaget avslutas med att varje elevgrupp ger politiker eller företrädare för näringslivet goda råd på hur de bör agera och förändra för att förverkliga den idé som elevgruppen beskriver i utställningen. Kommunen ansvarar sedan för att elevernas goda råd kommer till rätt person. Tidspressen har gjort att man har blivit väldigt fokuserad. Annars hade man kunnat slappna av lite grann och chilla liksom. Men det här projektet har verkligen visat att man måste samarbeta och vara på tå. Det har varit kul!